Hej, Magnus Karlsson här. Tänkte jag en ny unboxing video då. Ett paket jag fått hem. Stor jävla papplåda. Från Tradera. Som innehåller som vanligt 80-tals elektronik. Japp, då öppnar vi den. Aha, okej. Här var det. Så enkelt var det. Ja. Så enkelt var det, okej. Vilken lustig låda. Här, skitsamma. Det funkar. Det är välpackat som vanligt. En kille jag brukar handla av. Det ser ut som Lidl. Inte kul att kolla ifrån. Husqvarna Gränna, jag bor uppe i Småland ju. Vårdcentralen i Tändhult är bäst enligt patienterna. Där var det. Jönköpingsposten. Kul. Börjar med en klump här. Börjar med en klump här. Det är sådana gamla dataset. Svart. Det är de som var gjorda till när floppade datorerna Commodore 16 och plus 4. Det heter Commodore 116 i USA. De har en sån rund kontakt som går att använda i en adapter. Tyvärr fungerar inte denna, men jag tyckte det var kul ändå ha den. Den kostar 64 kronor. Och kul är inte det ju. Det är svart bandspelare. Jag har faktiskt en fullt fungerande på ingång som bör komma några dagar och jag har känt. Den heter ju Commodore Dataset 1531. De vanliga beige heter 1530. Ja, så ser den ut. Alltså den startar, men det går inte att läsa in spel på den. Jag tyckte det var bara kul att ha den samlingen. Där som vanliga beige ju. De påstår de här fanns i beige också. Det var kul att ha en svart bandspelare. Ja. Commodore Dataset 1531 måste ha varit gjord 84-85. Det är inte alls gammalt ju. Nej, inte alls gammalt ju. Made in Taiwan. Ja, kul. Kör vi nästa. Här var en sån. Den vanliga. 1530. Kostar 100 kronor. Alltså den fungerar helt perfekt. Ganska gul är den, men det gör inget ju. Ni ser ju så gul den är ju. Men vad gör det? Den funkar helt perfekt. Kostar 100 kronor. Fast pris. Made in Taiwan. Kul. Det ser ni ju. Jag tror det är din kontakt är rundare. Du ser jag. Tycker jag inte använda ju. Men så köpte de här så ingick det alltid en adapter som passar ju. Och den jag har på ingång där är adapter till den. Den har inte kommit än. Sen börjar komma någon dag. Ja. Som sagt. Kommer då Dataset 1530. Ja, funkar helt perfekt så 100 spänn. Här är en till. Jag köpte alla den hade. Alla som fungerade. Jag ser vad så på den. Made in Japan i den. Ja just det, var olika tillverkare. Det är som är kul. Certified for complete with class B limits parts 15 of F. C instruction bla bla bla. Kommer då. Made in Japan. Så som är lite mindre. Ni kan se här. Förutom färgen
Jag vet inte mycket sidan. Så är räkneverket mycket mindre på den. Så det är. Taiwan-tillverkad, Japan-tillverkad. Och så en till. Jag köpte alla hade köpt jag. Kostade 100 kronor. Den kostar 100 kronor stycken. Så det var lagom 3 stycken. Jag har en till. Jag köpte 3 stycken av han. Made in Taiwan. Låna glasögonen, jag kan inte se ut i glasögonen. Förlåt. Den har runt halsen nu. Så, vad stod där nu? Garanti service utförd av datateknik. Bryts plomberingen förverkas garantin. Alltså bryts plomberingen. Det är som fulingen de har gjort. De har tejpat över skruvhålen. Den är svenskt. Den är servad i Sverige. Också made in Taiwan. Det var kul. Så har jag 3 fullt fungerande dataset. Här, kolla vad roligt packmaterial. Kolla vilket roligt packmaterial. Strimlat papper. Ja, ser man. Ja, skit i det. Då avslutar vi då. 2 stycken made in Taiwan. Exakt likadana. Jävligt gula idag, men det gör ingenting. Väl för det röktes mycket på 80-talet väl. Så jag så gula med. Jämför med datorerna. Kolla vilken skillnad på datorn. Helt vit ju. Alltså, och här är made in Japan. Ser du, den är mycket ljusare. Och där ser ni också, lite svårt att visa kanske, men som jag sa innan. Mycket mindre räkneverk där. Ja. 3 dataset 1530. Och den här tyckte jag var kul. Den kostar bara 64 kronor. Tyckte det var kul med svart. Det är dagens inköp. 4 stycken bandspelare. Jag vet, det är knäpp, men det är som jag ska ha som reserv. De håller inte för evigt ju. Ja, det var dagens inköp. Kan visa dem. Jag tänkte lägga dem här på bordet. Kan visa dem i en närbild. Så var någon som påstod att det finns även vita ljusa 1531. Kan visa dem. Jag lägger här, ska visa dem. Ja, de ska ner i en låda och lägga som reserv. Ska lägga som reserv i lådan. De var inte för evigt, fast de är ju gamla så fan ju. De är ju minst 35 år gamla, så de var inte för evigt ju. Och en jävla massa bandspelare. Jag kommer in till om en dag. Ja, vi filmar dem. Vi bara försöker få upp den här. Visa dem. Här har ni dem. Har ni dem. Ska vi se om alla har en meningslösa jordkabeln. Jordkabel. Och ja, alla har jordkabeln kvar. Ja, där har ni dem. Made in Japan med litet vitt räkneverk. Här ser ni litet vitt räkneverk. Made in Japan, så ljust den är. Så gula de här är ju. Och de har stora räkneverk. Svarta stora räkneverk har de. Där ser ni. Och där är den. 1531. Där ser ni. Dataset 1531. Ja. Och här är det som en tredjepartstillverkare jag har köpt innan. Phonemark. Och där är original de här ju. Ja. Som vanligt, glöm inte gilla, kommentera och prenumerera på min kanal, så blir jag jätteglad. Ha det gott, hejdå.